morgon. Idag är jag så sjukt, sjukt trött. Alltså klockan är faktiskt inte ens så himla tidig. Klockan är 20:10. Så ni har säkert redan hunnit ha gått till skolan, ha rast och allting sånt. Men jag är sjukt trött idag i alla fall. Jag vet faktiskt inte varför. Eller jag gick och, men jag gick inte och la mig jättesent igår ändå. Men anyways, nu är jag på väg till mamma. Och ska hämta upp henne, så ska vi åka och fixa våra klor och våra tassar. För att det är assmutsigt i Egypten. Och alltså, jag biter på mina naglar och jag har inte lust att bli magsjuk för att jag inte kan hålla mina fingrar från min mun. Så, men har jag naglar så biter ju inte jag. Så vi ska åka och vi ska åka och göra nagelförlängning. Och sen ska jag fixa lite saker. Men Jocke ligger fortfarande och sover hemma. Men vi... Ja, nu står mamma här och väntar mig. Undrar om jag är sen eller något. Sorry mom. Ja, men vi hörs snart i alla fall. Jag ska ha den här. Jag ska ha den här. Ska du ha den? Ska du ha blank eller matt? Jag tror väl matt faktiskt. Vi kör på matt båda två. Ja. Snyggt. Nu har vi gjort nails. Mamma sitter och beundrar sina naglar och bara, gud, de är så fina. Jag är svinnöjd. Jag är faktiskt också nöjd. Och mamma är nöjd med mina naglar också, hon sagt. Och nu köter Raffer bak. Vi har varit och hämtat honom och vi har handlat. Och vi har, alltså, jag vet inte, jag tror aldrig att jag har shoppat så här mycket på ett apotek förut. Det känns verkligen som att vi är turister nu. För det är liksom, ja men, vi ska ha allt bara för, i nödfall liksom. Så ja, vi tror att det värsta kommer hända. Så det är bara, vi kör bara. Har du plåster? Jag har faktiskt det här hemma som jag har lagt fram. Ja. Nej, jag har till och med packat ner dem. De är till och med så här vattentäta. Jag har på riktigt köpt plåster. Ja, det är bra. Det är så hört. Sjukt. Men vattentäta plåster. Men vi har ju mammor. Ja, precis. Jag har ju Jocke och Alex jag måste ta hand om. Och så har vi köpt magsjuka tabletter. Även fast vi har tagit de här Dukoral. Det är liksom som en typ dryck du ska dricka innan du åker utomlands för typ turistdiarré, tror jag det heter. Och vi har tagit det, men ändå så tror vi att det kommer bli matförgiftade ändå. Men jag har faktiskt hört, det var faktiskt några som kommenterade det där, att många tror att man blir matförgiftad, men det är att man dricker för kallt vatten. Nej, inte deras vatten, utan... Nej, men ja, för kallt. Ja, precis. För kallt och för mycket vatten. Så jag har ju sagt det, att vatten är inte bra. Jo, det måste man dricka. Ah! Men vi får... Alltså, de säger ju att skalar man frukten så är det inga problem. Men frukten är uppfödd på... Uppfödd? Ja, på Nilenvatten. Och Nilenvatten, wow, är det skitigaste du hittar. Ja, så att, då kan du ligga gärna... Alltså slicka på gatan, ja. Alltså... Och råa grönsaker ska man inte heller äta. Och både frukt och grönsaker, aha, älskar ju jag. Mm. Vad kommer du göra? Jag kommer äta pommes frites. Åh. Nej, men hon Pokémon-tjejen som har varit i där precis på samma hotell. Vem fan är Pokémon-tjejen? Det är en här i Norrköping som spelar Pokémon. För jag frågade någon som vet. Då sa hon, det är 5 right. Pokéstopp på hotellet. Och det är 2 pokégym på hotellet. Uh-huh. Och maten är faktiskt ganska bra. Det är det bästa hotellet hon har varit på där. Okej, okay. Ja, men det låter ju lovande. Uh-huh. Det blev ingen sömn för mig. För Jocke hade redan gått upp. Jag hade hoppats på att han skulle ligga och sova. Så jag kunde krypa ner igen till dig. Och ligga där i en kvart 20 minuter. Eller en timme. Men nej. Gud vad du har vaknat på rätt sida idag. Du är ju helt... Sportig. Ja, precis. Jättesportig. Jag har i alla fall köpt frukost med Jocke. Han blev jätteglad. Eller? Mm. Strumpan ut och in. Förstör inte allt den här. Ja, men du får ju vända på den då. Du är ju sportig så det orkar ju du. Mm, men... Andra. Det är så jävla noga hur man har strumporna. Där är vi. Så. Bra kämpat. Nu blir det frulle. Räkmacka. Oj, hoppsan nejsan. Vilken energi du har. Är det solen? Va? Är det solen? Det är du. Är det jag? Absolut inte. Nej, såklart inte.
Jag somnade faktiskt lite i soffan och Jocke spelade ett tv-spel, men nu står vi utanför solariet och ska sola. Vi har med oss Daniel, Tobbe, Jocke och jag. Jag bara, vi har fyra, jag bara rabblar upp tre. Ja, okej. Men så nu ska vi in i solarieöarna för att bättra på våran färg lite så att vi inte kommer till Egypten och ser ut som typ, jag vet inte, asvita eller någonting. Nu har vi varit inne och solat och Tobbe, han börjar fan se orange ut på riktigt alltså. Du börjar se ut som en morot med skägg. Jag fick råka bort skägget för det vart alltså knallorange på riktigt. Det ser ut som det brann i ansiktet. Du ser ut som Pippis farsa. Oh. Det är fan ganska coolt. Han är rätt gullig han, faktiskt. Han är ju svart han kör, skägg. Han kör också, vet du, Volkswagen Charan faktiskt. Fast i såhär båtvariant. Okej. Okay. Nej, men nu ska vi åka ut till Mediamarkt för att min dator hänger inte riktigt med när man redigerar i 4K sådana material. Så vi ska försöka hitta en bättre. Ja. Ska vi dra ut dit eller? Vi kör. Här är den där TV:n jag försökt köpa väldigt länge. Som jag inte får köpa. Men nu är den ju nedsatt baby. Bara 119 000 istället för 209. Mm. Nu är det ett kap. Ja, faktiskt. Ska du ta den där då? Fatta alltså 98 tummare. Med den här bilden. Wow, wow, wow baby. Våran vägg är inte ens så. Erkänn att det nästan händer saker där nere där du kissar just nu. Jag hoppas, alltså vet du vart man kissar? Ja, nu skiter vi där. Tack och jag, tack och jag. Jag trodde på riktigt att jag typ var 22 år eller något att tjejer kissade med musen. På riktigt men alltså. Man kissar ju med musen. Ja, men jag visste inte att det fanns ett hål bredvid. Ja, ett kisshål. Ja, det visste inte jag. Jag trodde att det kom från livmodern hela vägen ner. Från livmodern? Ja, men nu struntar vi där. Nu går vi leta dator. Så där, nu har vi köpt lite hårddiskar till Egyptenresan så att vi får plats med allt material. Mm. Vad heter den? Porsche Design. Det gillar du? Mm. Det är nice. Här är datorn jag tänkte köpa och nu kommer ni tycka jag är totalt dum i huvudet. 29 770 kronor. Men kolla. Vilken kärleksbox. Det var riktigt snyggt. Vadå? Hur i helvete kunde du säga att den här datorn är ful? Meningen. Ja. Kolla här tittare. Kolla på det här. Och sen kollar ni på det här. Kollar ni på det här. Men hallå, får jag säga så en kollar sak? Vi på det här. Får jag säga en sak? Ja. Tanken med datorer är väl ändå att man ska göra mindre och mindre för varje år. Nu bara boom! Ja, men vet du hur mycket kraft det finns i den här? Jag måste testa den. Var ska du ha den då? Det vet jag inte. Ska du ha den på bordet? Nej, jag vet inte. Vi får se. Då hoppas jag, står den på banken så hoppas jag att hundarna pissar på. Jag får slicka på dina läppar. Mm. Aj! Ja, men jag fick ju fan knappt slicka. Ja, men du kan ju inte göra på dina så. Läppar. Nej. Nu kommer ni hata mig för att jag handlar så mycket igen, så precis som vanligt. Men det är för er skull. Det är verkligen på riktigt för er skull. Det är för att vi ska kunna göra bättre videos. Arbeta snabbare. Få bättre kvalitet. Vi säger faktiskt det. Baby, varför har du pyjamas och byxor på dig? Nej, men det är verkligen för er skull. Så jag hoppas inte ni känner att vi bara köper och köper och köper. Utan vi använder ju faktiskt våra pengar och ger tillbaka i kanalen för att kunna göra bättre grejer. Vi använder ju inte pengarna till att leva loppan och leva lyx. Utan det är ju faktiskt för att göra bättre videos. Kunna göra bättre spökvideos, göra bättre badvideos, allt sånt helt enkelt. Så nu väntar vi på att den ska packa ihop datorn och sen blir det hem och titta på den. Jag är helt kär i den. Och jag hoppas att nu kan 4K-material flyta när jag redigerar. Jag hoppas verkligen att förbättra datorn så här. Det finns självklart, men då får du börja leta väldigt noga och börja bygga själv. Men du är bra på att bygga. Bygga. Fågelholkar. Mm. Vet du att han hade en YouTube-kanal 2008, va? Där du byggde så här tutorials på fågelholkar. Ja, exakt. Sen byggde jag även glasspinnar också. Jag satt och täljde glasspinnar utav naturträ. Mm, det var faktiskt, det var bra kanal. Jag sålde dem till GB sen faktiskt. Pengar slut, men Tobbe med hölka hette kanalen, va? Tobbe, ja, med Tobbe med hölka. Nej, vi får se när datorn kommer helt enkelt. Så var inte kameran på när jag började in datorn. Vad fan, den tyngsta jävla datorn jag har känt. Hur vi ska få plats med den här, det blir en gåta. Men vi börjar med att försöka tömma det här bordet så gott vi kan, eller? Ja. Det är bra om du kommer in i bild så att de ser vem jag pratar med. Där har vi Tobias, Rödskägg. Tobbe Rödskägg. Tobbe Rödskägg, för fan vilket bra instanamn. Tobbe Rödskägg. Perfekt. Kommentera om ni vill att han ska byta till Tobbe Rödskägg. Tobbe Rödskägg, bästa. Kör vi breven? Ja. Kör vi bort? Ja. Till högen. Yes, det är väldigt många beundrare man har. Ursäkta, vad sa du? Nej, inget. Va?
Har du beundrare? Ingen. Vilka ska dö? Jag har ingen, jag lovar. Nej. Jag lovar. Jag lovar. Jag tror jag lovar. Jag... Nej, jag lovar. Är det inte sådana här spanska riddare någonting som använder vid typ bankrån? Vad fan snackar de om nu? Och så man kastar ut sådana här väganklar, jag tror inte det. Ibland är det skitsvårt att förstå Tobbe för att han har ju levt ett lite annat liv med bankrån och... Nej. Värdetransportrån, nej. Jag ser inte bara efterlyst. Ja, men jag vet vad du menar nu, sån här man, ja, man kan... smäller i däcken såhär. Exakt, såhär hinkvis. Ja, hinkvis. Då är det dags att öppna snart. Så där, nu har vi fått upp den här. Yes. Där har vi en. So beautiful. Det är sjukt alltså, för datorn är fan snyggare än dig, Tobbe. Okej. Okay. Jag hjälper dig lite. Så, känner du hjälpen? Ja. Jag ställer kameran här så får ni se när vi fixar det istället. Vi ser fin, nu har jag brillsen på mig igen. Och jag kan säga att det här är en dator med typ 30 lax. Och det första som händer är att liksom bokstäverna, där det står omen, lossnar. Ja, den där var lite sjuk. Det känns lite så här halv B faktiskt. Nu blir det kromade mörka bokstäver istället. Nu blev det on bara. Kanske det är en on-knapp. Ja, men vi kör så här då. Mm. Nu blev det på bordet ändå. Jag har nog aldrig sett en så stor databurk på ett bord faktiskt. Är det helt sjuk sizen alltså? Den är sjukt snygg alltså. Ja, men den är faktiskt jävligt snygg, så man kan förlåta storleken. Den är snygg avstängd, men ni ska få se sen när vi är igång. När det blir geogramspelare. Då är det... Ja, men jag har också köpt ett nytt högtalarsystem, eller jag har faktiskt inte haft något innan. Jag har bara kört på lurar. Så jag köpte ett från Razer, tror jag. Där. Yes, det var Razer. Så där. Så den ska vi också koppla in. Så får vi se hur det blir när det blir färdigt här sen. Vi har bytt skärm nu, jag ska testa den andra skärmen lite, så kör vi två skärmar här. Och kommer ni ihåg den snygga kabeldragningen vi gjorde här under för att undvika alla sladdar, eller rättare sagt den Tobbe gjorde? Nu måste Tobbe, nu när vi har nya, bytte skärmen och ny dator, så måste han ändra allt igen. På båda skrivborden. Känns det bra ändå? Det känns jättebra, för att jag har ju bara typ så här 3 timmar sist på det här. Du är som motsvarigheten till James Bond, fast istället så hänger en Ajax-flaska här och du bara kan beväpna den här snabbt. Ska du hjälpa till Tisse? Kom där. Här är buffen. Nu hinner vi inte längre idag för nu börjar klockan bli mycket, men vi har fått datorn på plats. Den lyser lite konstigt för den ska bara lysa i rött sen, så ska jag fixa till det. Skärmen och ljudet är på plats och funkar, men resterande av rummet ser inte så jättebra ut. Så imorgon så ska vi snygga till det rejält, men ni ska få se här. Det här ser inte så jättebra ut. Snygg kombo med cola och doftspray på samma bord. Vi har det här börjar bli färdigt. Och sen har vi kaos här bakom också. Ska fixa till det här också tänkte jag. Men i alla fall, jag säger hej då för den här vloggen nu. Jonna ska iväg och vaxa sig, så ni får hänga med henne. Jag tror att hon till och med ska vaxa musen idag. Så jag tror hon är ganska nervös för det faktiskt. Nu får vi se om hon blir len som en liten kattunge sen. Wow! Yes, men ha det bäst och tack för att ni hängde med mig idag. Medan Jocke har fixat ordning i sitt rum så har jag packat färdigt hela min, nästan hela min, vad ska jag tillägga, väska. Och sen börjat med Jockes. Så att nu är vi snart redo att åka känner jag. Men ja, nu väntar jag på Nathalie och hon är på väg och ska hämta mig. Och vi ska åka och vaxa oss. Vi ska vaxa våra ben och... Ja, så vi har faktiskt sparat ut. Och det här kommer jag så jävla ont känner jag på mig. Vad gör du? Det är remage. Det är remage, stackaren, han är jättenervös. Men okej, okay, kolla här. Kolla, ni som är känsliga för hår, kolla inte. Ni som tycker det är coolt med hår, kolla. Alltså, jag hoppas att ni ser, men det här är så jävla långt. Så att det är helt sinnessjukt. Och jag vill inte gå så när det är bikini-dags liksom. För att jag trivs inte med det. Men nu ska jag faktiskt Nathalie att hon är utanför så att... Okej. Jag är så jävla nervös för det här kommer göra så jäkla ont. Jag har aldrig gjort det här förut. Och jag har vaxat benen. Men inte med sån här vax. Och jag vet inte vad jag ska göra. Och jag har aldrig vaxat där nere. Och... Fan. Och Nathalie ska faktiskt köra armhålen också. Och det är jävligt strångt. Skulle jag aldrig våga. Men ja, vi får se här.
Vi tar på oss och sen springer vi ut. Ja. Jag var nära på att råka torka med bakdelen av t-shirten istället för papper. Jag fick tag i till. Hörde ni? Jocke sitter på toa och skiter. Och sen har han en sån här tröja på sig som är ganska så här, liksom, som går ner på rumpan. Och så var han nära på att torka sig med tröjan. Men då vet jag i alla fall att du torkade dig. Okej, nu sover vi inne här. Och Nathalie ligger där och ska vaxa sig. Jag vågar inte köra det första liksom. Så att jag bara, okej, du får köra först. Okej, hon ska köra armhålan. Det kommer inte jag göra för jag har inget hår där. Alltså jag har sparat det här så länge. Så himla länge. Alltså jag är så nervös för din skull. Ja, jag är skitnervös också om jag låtsas som ingenting. Jag håller på det här. Åh, herregud. Fast vad fin färg. Jag kan inte hålla det. Jag håller färgen. Okej, kom igen. Okej, det var inte så farligt faktiskt. Men gud. Jävlar. Det gick ju lätt som helst. Snyggt. Det var inte så farligt. Det kändes ändå. Inte eller? Eller alltså jag kändes men... gjorde det, men inte så farligt som man kan tro ändå. Alltså kolla hur mycket det är. Den där får du ta hem till Tobbe. Glad alla hjärtans dag. Jag sätter den någonstans där. Och sen är det så här. Att jag och Nathalie ska liksom piffa till det här lite. Här finns små typ klistermärken. Som är i olika former och färger och allt vad det är. Så vi ska klistra på en sån där nere. Alldeles att ta present till våra gubbar. Det här kommer bli så jäkla kul alltså. Och Nathalie sa att jag får välja. Så jag ska hitta något jäkligt fult i henne så Tobbe blir jävligt snopen sen. Okej, jag skrattar nu och tycker det här är jättekul. Men jag lovar, när jag ligger där, då är jag fan inte kaxig alltså. Här går det undan. Där gör det ont alltså. Ja, det är att man hinner liksom inte andas riktigt emellan. Men det är lika bra det alltså. Och Nathalie har inte... Jag visade mitt hår förut. Och det här är ingenting mot vad jag har. Och om det gör så där ont... Nej men det är inte så farligt. Det var mest bara att man skulle känna in det liksom. Det här gör värre, okej. Det blir värre, jag förstår. Jag gillar den där, den har vi jävla fan. Det är därför det kommer gå fort, vet du. Det är där. Går du få tag i den där? För i så fall kan jag kanske fixa en sån och pranka Jocke och bara rolla hela honom med den där när han sover. Den här vet att den är riktigt illa. Så jag tror att du kommer skada Jocke mer än du. Ja, men det är ju bara bra. Det gör jag inte. Är det sant? Det är skulden. Det är som meningen. Jag kommer få skulden. Du kan få en sån patron av mig. Oj, oj, oj. Jag kan säga så här, det är inget att leka med. Ja, men vi har... Det är inget att leka med, hjärtat. Jag lovar. Men jag har nästan tänt eld på honom en gång. Jag kan träcka av. Nathalie ligger just nu och ska vaxa där nere i det intima området. Och de har pudrat. Okej, det gick bra, jag lever. Alltså jag får panik. Det här går väldigt fort. Okej, jag kan inte hålla på och dadda med dig. Nej då, bara kör. Okay. Bara kör. Jag kör. Det är som, alltså, det är som ett jävla vinterland där nere. Ju närmare jag kommer, alltså, här... Alltså det ser ut som en bakelse. Oh my lord. Alltså jag får panik. Jag svettas. Jag tror jag har feber. Men alltså. Oj, nu bytte vi vax. Ja, jag måste göra det för att det är lite grövre hårstrån där. Alltså. Åh gud, det ryker. Va? Ryker det? Ryker. Är det för varmt? Nej, det är pudret. Nej, det där gjorde ont. Åh, oh, herregud. Gud, men gud, alltså Jonat, kolla vilken skillnad. Nu jäklar, nu kommer det värsta av allt. Jag alltså. Kallar det här för Hitlers mustasch. Nu ryker. Ska jag hålla i någonstans? Nu ryker muschen. Hitlermuschen där. Hitlermussen. Okej. Okay. Åh, oh, herregud. Du ska få se varför jag menar. Alltså herregud. Superfint. Super wow. Fint. Häftigt. Okej, okay, alltså jag längtar inte tills det är min tur alltså. Gud. Okej, jag håller på med muffen här nu och jag vet inte vad jag ska säga nu, utan det är bara
går så jävla snabbt det här och nu har jag panik här och nu drar vi! Åh, fy fasen. Fint blir det i alla fall. Ja, det är väl tur det. Alltså, jag har panik. Hur ont gjorde det då på en skala 1-10? Det minns jag inte. Ja, det är ju bra. Men det känns i alla fall. Ja, fy fan inte, alltså. Inte gör det så. Nej, okej. Okay. Ah! Okej. Åh, nu är det dags för den. Nej. Jo. Och den är det värsta. Ja. Nej. Måste vi ta den? Nej. Vore lite konstigt om du kommer hit med din muffen. Ja, det vore fan sjukt alltså. Men fan vill ha Hitler i musen. Ja, det vill man inte. Okej, nej men alltså, fy fan. Nej, nu får jag panik. Det här, nu kommer jag börja gråta. Nej, vad gör jag nu? Vad ska jag göra? Vad ska jag göra? Alltså, du får inte göra så. Inte göra så. Åh, fy fan. Vad äckligt. Det var det äckligaste någonsin sett. Ska vi filma på den? Ja, det gör vi. Det där satt alltså på riktigt på min mus. Vad fan gjorde den där? Åh gud, jag blir helt svettig. Alltså det känns typ bra men ändå dåligt. Det är typ... Alltså det är ju inte jätte ont, men det kittlas och det är typ obehagligt. Jag tror mig, håret riktigt. Jag har könshår på baklåren. Något ni inte visste om Jonna Lundell. Ja, nästan som massage det här känner jag. Ska man vara fin får man leda pin i alla fall. Jag har sett på min tavla, va? Har du sett tavlan? Vilken tavla är det på det svarta? Nämen. Perfekt. Får du, syns det här också? Ja, det gör det. Nej, vad sjukt. Nu är jag hemma igen och tyvärr så dog batteriet. Men jag köpte med mig lite McDonald's för att jag var hungrig. Och jag vet att jag egentligen går på en diet. Eller, ja, det gör jag inte längre. Men ja, det har varit jävligt mycket fuskandes. Och nu vill jag äta det här. Och vi kör igång igen efter Egypten. Jocke vill inte ha pommes till. Så mer pommes till mig och han gör pulvermos istället till sin hamburgare. Affe då? Nej, du får inget. Ja, men nu säger jag hej då i alla fall och det var smärtsamt men det var värt det. Det ser väldigt bra ut nu. Väldigt skönt. Mysigt. Nu kommer Affe igen. Tack så jättemycket för att ni kollade. Så ses vi i nästa video. Hej då!